Sista andakten innan sommaruppehållet från Betelkyrkan här. Jag tänkte på det här med himlen. Jag hörde om George Jans, en amerikansk bassångare som sjunger olika såna här kvartetter förr i tiden och sådär, som jag har lyssnat lite på. Han var lite äldre och skulle gå och handla i affären, och det var innan corona då, så det var ju lugnt för han. Så ropade grannen sådär att, vart är du på väg, George? Ja, jag är på väg mot himlen, till min far i himlen, men nu ska jag gå och handla, så. Det var inget särskilt med den berättelsen, förutom att jag tyckte att det var så skön inställning på något sätt i livet, så här, att man, det är både det vardagliga och det himmelska i ett liksom. Och jag tror att det är viktigt att man har den balansen i sitt liv. Att vi räknar med evigheten, vi har ett högre mål, vi är på väg till vår himmelska far. Men vi glömmer inte det som ska göras här och nu. Vi glömmer inte medmänskligheten, omsorgen om medmänniskan och att vi är glada att vi får vara människor. Det fanns en avart förr i tiden som hette gnosticism, som kyrkan gärna ville liksom rensa ut och inte vilja påverkas av. Det hyllade hela tiden det andliga. Gnosticismen var alltid emot, kan man säga, det kötsliga, det jordiska, och så ville man bli så andlig som möjligt. Det finns en risk med detta, tror jag. Vi ska leva, tror jag, med fötterna på jorden och kanske med blicken mot himlen. Jag tror att det är viktigt att ha balansen där. Det är inget fel att vara skapt till Guds avbild som människa. Det är liksom Guds tanke och plan. Vi är hans älskade skapelser. Han älskar den här världen. Det står ju faktiskt så i Johannes 3:16. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. Vi ska inte förakta det som finns här och nu. Samtidigt så ska det inte heller få bli en avgud för oss. Att det är det enda vi ser. Det enda som betyder något är att vi får uppleva de mest fantastiska stränderna. Att vi tjänar mest pengar. Att vi får till det fantastiska, bästa fredagsmyset varenda fredag. Det handlar inte om det livet endast. Vi har också blicken mot himlen. Mot det som väntar efteråt. Och det påverkar också våra livsval. Att vi har blicken mot himlen. Så jag skulle vilja påminna dig om, och kanske resonera med någon du känner, om vad det innebär att leva med fötterna på jorden och leva här och nu och ta hand om människor och vara tacksam för livet på jorden, men samtidigt ha blicken mot himlen, mot det eviga, och längta hem till närheten hos Gud. Kan vi hålla de liksom bollarna i luften samtidigt, så tror jag att det är det bästa för oss. Paulus, han sa så här: jag slits åt båda hållen. Han sa det här i Filipperbrevet 1:16. Jag slits åt båda hållen. Jag längtar efter att bryta upp och vara hos Kristus. Det vore ju det allra bästa. Men för er skulle det viktigare att jag är kvar här. Det är jag övertygad om. Dubbelheten. Fötterna på jorden, blicken mot himlen. Ha nu en god sommar.